Ja, nu har husse bidragit med någonting här i sociala träningen. Han sa att de måste ha någonting nytt att gå på, Sara. Någonting roligt, någonting som låter och prasslar. Ja, och det här prasslar ju bra. Alla är framme direkt. Liksom. Nu förstör jag lite grann för att nu kommer jag här och då vill de gosa med mig. Men det här är ju bra. Sen får det nog vara färdigt med nyheter idag. Men de här verkar ju faktiskt inte bli belastade alls. De tycker bara att det är jättekul. Men det är ju så att det här socialiseringsfönstret är vidöppet. Nu finns det inga rädslor. Det de möter nu kommer de inte vara rädda för sen. Jättekul. Vi funderar på vad vi kan introducera mer för någonting. Vart efter här. Vi har 2 veckor på oss att jobba med socialiseringen innan de nya ägarna får ta vid. Och det är så, 10 stycken kan man jobba med och socialisera ett tag. Men sen så kan ingenting ersätta, liksom, hur påvittig man än är, så kan ingenting ersätta ett eget hem med alla de saker som man kan uppleva. Och egen tass där. Och en familj som aktiverar en valp. Men de har ju väldigt kul ihop. Det här var bra. Men som sagt, jag kommer inte lämna dem ensamma med den här eftersom det är snören och grejer. Vi är här bredvid det hela tiden. Där ja. Roligt att se också hur valparna förändras. Det var en valp som jag tyckte var lite försiktig från början. Och nu senaste en och en halv veckan så är det den som är först med allting. Så man kan inte säga att en valp är så här, utan de förändras hela tiden och går i olika utvecklingscykler. Liksom. Ja, men precis som barn faktiskt. Det förändras. Gör ett utvecklingsskutt, ligger på en platå ett tag, kanske backar lite någon gång, går framåt igen. Ja, det är jättespännande.